kanske bara var skitsnack då, eller? Vi kunde ju bara försvinna, spårlöst. Fuck it. Det här är så jävla meningslöst. Jo, hörni, jag skulle vilja säga några saker bara. Det har varit några otroligt tuffa månader för oss allihop. Här i huset så kallar de oss för Bäckgruppen. Och saker och ting har inte varit så likt utan Martin. Så därför är jag otroligt glad över att få säga välkommen tillbaka, Martin. Tack så mycket. Du får aldrig skrämma oss så där igen. Jag lovar. Ja, lovar. Bra. Här kommer jag med en liten överraskning. Vad är det sen? Ja, för att fira att du är tillbaka. Ja. Vad fint. Du får äran att börja skära. Jaha. Kanske inte i pannan då. Nej. Ja. Men det är klart det ska vara rosen, förstås. Så. SOS-alarm här. Samtal från privatperson som befinner sig vid Liljonsbron, södra sidan. En kropp som flyter i vattnet. Områdesanrop, kropp i vattnet vid Liljonsbron, södra. 64-41-60, kom. 64-41-60 här. Liljonsbron, södra.
Ångrar du dig? Nej. Ja, ingen tycker att jag är galen som vill fortsätta. Jag menade det jag sa innan, Martin. Det har varit väldigt tomt utan dig. Men det betyder ju inte att du ska jobba igen dig. Jag har fått ett extra liv, Alex. Ett tag trodde jag ju att det var slut. Men den här sjukskrivningen, det var nog de tråkigaste 3 månaderna i hela mitt liv. Ja. Jag vill leva mer, inte mindre. Och på gott och ont så är jag ju faktiskt polis. Även om det kanske inte är administrationen som jag har längtat mest efter. Enhetschef, alltså det låter ju väldigt glamoröst, men... Ja, du, de har hittat en kropp vid Liljeholmsbron. Oidentifierad man är på väg ner nu till rättsmedicin. Men jag menar, du har ju annat att göra här nu med alla papper och så, så att det... Det här kan vänta. Jag skjuter med hagel i halsens vänstra sida. På relativt kort avstånd och med dödlig utgång. Både luftstrup och halsartär avslitna och narkoterna rätt illa åtgångna dessutom. Han var död innan han tog mark, skulle jag gissa. Hur länge har han legat i vattnet ungefär? Ja, drygt ett dygn. Hawaii-fickorna var tömda på innehåll, ingen plånbok eller telefon. Ovanligt att bli rånad med hagelgevär. Han hade den här klockan på sig dessutom, som jag har svårt att tro att en rånare hade lämnat. Vad är det här? Det är ett kvitto. Det låg hoptryckt i kavajfickan, men det har klarat sig rätt bra. Espresso House Vasagatan? Mm. Från den 8 april. Köp av en sallad tydligen. Hänger det något på den där halskedjan? Ett lejonhuvud ser ut som. Han kanske kom med tåg från Danmark. Det där är väl FC Köpenhamns emblem. Fotbollslaget alltså. Och så ett kvitto från ett café på Vasagatan vid Centralen. Jag tror han kom med tåget. Hej, vi ska träffa Bergström. Nej, det ska ni inte. Det är jag som är Erika Broms. Okay. Josef Eriksson, mordroten. Det där är Oskar. Oskar kan prata själv. Var är Bergström? Hon är tjänstledig. Så, när katten är borta så kommer råttorna, eller hur? Kom. Han har legat i vattnet i max något dygn. Och det är inga starka strömmar, så han kan inte ha rört sig någon längre sträcka. Och dessutom... Tada! Pallplast. Vi har hittat flera rensor som har fastnat här på grenarna längs vattnet. Och det här kan mycket väl vara blod. Men även det måste in på analys först, såklart. Pallplast? Mm, precis. Sånt som man använder för att hålla ihop stora kolling vid frakt. Eller lik. Nej, tyvärr. Inte? Nej, okej. Okay. Tack. Ja. Nej, men du har nog rätt. Han kom nu hit med tåg. Det är lite svårt att se varför han skulle köpa en sallad här annars. Eller så bodde han på hotell och ville ha med sig någonting upp på sitt rum. Eller så ville han köpa färdkost. Hej! Hej! Alex Beijer från Stockholmspolisen. Du, vi skulle gärna vilja veta vad ni hade för kunder här den 8 april. Ja, är det någon särskild ni letar efter? Ja, det är en man, cirka 40 år, ungefär 1,80 lång. Asiatiskt utseende, pratar engelska eller danska. Kom in runt lunch, kanske? Det finns faktiskt en som stämmer med den beskrivningen. Mm. Han är ju ofta här. Dansk. Det har inte hänt honom någonting, va? Det är det vi ska försöka ta reda på. Här. Ja. Han hämtade ut en Passat den 8:e. Och den skulle vara tillbaka igår faktiskt, men har inte kommit in. Har du ett namn och registreringsnummer där, tack? Absolut. Okej, mina vänner, nu vet vi lite mer. Offret heter Kasper Ålbäck, 39 år gammal, med ett gediget brottsregister i Danmark. Mestadels narkotikarelaterat.
Han har hyrt bil på samma ställe en gång i månaden sedan ett år tillbaka. Återkommande affärsresa då? Och de där plastbitarna som tekniska hittade hade spår av offrets blod. Tyvärr vanlig industriplast, men skulle kunna vara täckplast i någon av båtarna. Kaspers hyrbil, en Volkswagen Passat IPM 241, fick en p-båt igår i Liljeholmsbron. Igår? Då stämmer ju det tidsmässigt bra med när kroppen låg i vattnet. Vad fan gjorde han under Liljeholmsbron? Det här är Kasper Ålbäcks bil. Ber tekniska hämtaren. Dyra bilar. Vad tror du man gör där inne? Kyo Solutions, det kan vara precis vad som helst. Någonting man tjänar bra med pengar på. Vi knackar på. Tja! Hej! Vill du hjälpa er med något, eller? Hej, Alex Beijer, mordroten, Stockholmspolisen. Det här är Josef Eriksson. Mord? Det är för att han som var död som hittades. Ja, precis. Ja, jag har inte sett någonting. För vi såg en massa poliser och så, men det... Ja, vi undrar lite, för hans bil står parkerad här och det finns inte så mycket i närheten. Så vi undrade om han hade mer att göra. Nej. Kyo Solutions. Ja, Kyo Solutions. Är det du som är Kajo? Nej. Hannes Gernell heter jag. Vad är det för solutions ni erbjuder? Datasupport och lagring. Vi har en serverhall med... Du, ja. Får jag bara fråga dig. Den här killen, är det någon du känner igen? Nej. Säker? Ja, det är det. Men jag måste sätta igång och jobba. Så... Kan vi följa med in och kolla lite på... datasupport och lagring? Nej, alltså det passar faktiskt skitdåligt. Jag håller på att bygga om hela systemet och så. Men imorgon kanske, om ni kommer tillbaka då. Oj, nu blir man ju verkligen nyfiken. Alltså, sorry guys, men... Han snuten är utanför. Va? Du frågade om dansken. Jag visste vem det var. Amib, sticker du med den sista? Alltså, jag sa att jag inte visste något, men de vill fan ändå komma in. Lyssna, vi har städat undan, vi har plockat ihop. Amib ska ta bakvägen nu. Ta det lugnt. Okej, de är här nu. Var... Du kan inte komma in utan tillstånd, eller hur? Jag går och pratar med honom. Adang. Hämta de andra. Vad vill du? Är det där hennes? Nej, men du kan prata med mig. Jag har kommit förhandlingar med hennes. Tja, det är jag som är hennes. Jag hade visst att det var fest, så hade vi inte något problem. Ja, jag vet ju vad som har hänt med Kasper, alltså din... Va? Alltså, vi hade inget med det att göra. Jag svär. Det... Nej, det är inte så bra. Det är inte så bra. Han blir fånig här när han gör inte det. Det är helt sjukt, jag vet, men... Ja, pengar. Va? Pengar. Jo. Alltså, han fick pengarna. Alltså, han kom ju som vanligt och fick allting och vi fick vårt och sen... Alltså, det var inget konstigt, okej? Okay? Ja, det är märkligt. Det är märkligt att vår bror blev funnet ud här i Stockholm. Vi manglar 1 000 000 kronor. Det är kraftigt månedligt. Är det ikke det? Det förstår du godt. Gør du ikke det, Hannes? Jo. Om inte ni vill leverera så finns det 100 andra vi kan köpa av. Hej.
Det är något tjafs på gång där. En danskräggad bil. Det är vi som äger systemet. Vi behöver inte sådana som är. Faradu. Du är på din vän nu, Zlatan. Jag hoppas du kan svimma. Men är du fucking trög eller? Vi har ju ingenting med hans död att göra, fattar du? Gå till dig. Stick ifrån. Men vad fan? Hon. Stick ifrån. Fan är det här ett jävla gängkrig? Precis när statistiken började se bra ut. Vi har ju givetvis lyst bilen, men eftersom han såg oss så är frågan om den kommer att dyka upp igen. Nikolaj Hartman heter i alla fall skytten. Dansk gängkriminell. Rikslarm har gått ut nu och han är anhållen i sin frånvaro för mordet på Hannes Garnell. Och patrullerande polis har prioritet att hitta den där Hartman. Nikolaj Hartman har kopplingar till ekonomisk brottslighet i en liga som heter Mjölnerligan. Det är drogförsäljning, pengatvätt, you name it. Ett gäng vi hade med att göra för några år sedan. De mördade ett av våra vittnen framför ögonen på Steinar. Deras ledare, Mikael Sandborg, sitter i fängelse här i Sverige. Och enligt dennes besökslista så besökte vårt mordoffer Kasper Ålbäck denne varje gång han var i Sverige. Mm-hmm. Och vem är den här Hannes? Ja, Hannes var dataingenjör och vd för Kaios Solutions, som är en IT-firma med måttlig omsättning och inga anställda. Så man kan ju undra vad allt småbus och fina bilar gjorde där ute. Och ni tror att de här har någon slags business med danskarna då, eller? Ja, droghandel ligger väl nära till hans. Ja, alltså vi har plockat in en Rodrigo Rojas, det var han som hade vapnet, så att vi ska få höra honom nu. Jag kan ta det. Tack. De andra avvek från platsen, men vi söker dem. Och Martin, du är med? Ja, verkar så. Bra hörni, får det här undanstökat nu och fort som fan, tack. Ursäkta, vad är viktigast? Att det går snabbt eller att det blir rätt? I ett modernt samhälle, Martin, så tycker jag inte att vi ska behöva välja. Ja, jag kollade om vår fängelsekund Mikael Sandborg ville prata med oss, men... Ja. Det ville han gärna, på ett villkor. Att Steinar ska vara med. Jaha du, Rodrigo Rojas. Det var lite pinsamt det här. Vilket då? Ja, om man nu ska åka på olaga vapeninnehav är det lite fånigt att bli av med vapnet sådär. Du kanske inte är redo för elitserien än. Du har ingen aning och det har inte de andra heller. Vilka då, danskan här? Han verkar inte skiträdd för dig killen som var hälsa på. Okej, hur börjar det här? Killen som vi hittade död i vattnet, Kasper Ahlbäck, sköt ni honom? Ingen kommentar. Vi tror att Kasper hälsade på er en gång i månaden. Levererade varor, tog emot betalning. Men den här gången så saknades det pengar, det blev någon bråk. Och du vet inte var din danska polare Nikolaj håller hus?
Ja, ja. Vi kommer hålla dig för narkotikabrott och olaga vapeninnehav. Och jag vill ha en försvarsadvokat. Jag säger ingenting annars. Nej, det kanske är tryggast för dig att hänga här inne med oss ett tag. Verkar lite farligt för dig att gå på gatan just nu. Jag klarar mig. Jag märker det. Tid har anholdt en mistænkt. Ved I, hvem det er? Ja, det er en af Kajo-ungerne indtil forhør. Vi skal have de lorteunge ud af billedet, inden de begynder at fylde for meget. Så kan jeg få nogle flere heroppe, eller hvad? Hvad nu hvis det ikke var lorteungerne, der skød Kasper? Vi har en rigtig god deal kørende med dem. Skal vi fuck det op? Prøv at høre, hvad siger til dig? Pengene de er væk, og de er troet med en pistol. Skulle der flere beviser, eller hvad? Hvis du ikke havde haft en fucking stikker i blandt os, så var vi ikke havnet i den her situation. Så var det her ikke sket. Jeg skal nok få vores penge tilbage. Hvad fanden mener du med det? Det er mine penge. Tænk dig om. Vi har ikke råd til at miste flere. Nej, men vi har heller ikke råd til at tage et ansigt til en flot lortunge. Så kan jeg få nogle flere op fra København, eller hvad? Vi skal tatuere et eksempel her, her om Kasper får vores penge tilbage, så enkelt er det. Ja. Hent flere folk. Vad fint att du kunde komma med så kort varsel. Ja, oh, det är fint att se det. Hur har du det i Oslo då? Ah, det är stille. Men det var ju det du ville. Ja, i alla fall det jag trodde jag ville. Varsågod. Rätt på, sa. Ja. Så, Mikkel Sandeborg alltså. Ja. Ja. Han säger att han inte vill prata med någon annan än med dig. Vad grund till det? Jag vet inte. Den danska pressen kallar dem för Mjölnerligan. De var ganska stora för några år sedan tills en av deras egna hoppade av och vittnade mot dem. Då var det flera av ledarna som åkte in och de tappade mark till andra gäng. Så att det var väl då de startade den här franchisen i Stockholm. Inte? Hur är det? Jo da, jeg bare ser ikke frem til å møte en av William Vincents venner. Han skjøyt vittnet vårt. Mia. En tegnet, husker du? Og så hadde jeg bare vært litt snabbere, litt klokere, så hadde hun levd i dag. Du. Det var ikke ditt fel. Og dessutom er det ikke William vi skal treffe, utan hans boss. Sökandet efter den danske medborgaren Nikolaj Hartmann fortsätter. Hartmann eftersök för mordet på den 24-årige Hannes Garnell. Hartmann beskrivs av polisen som väldigt farlig och allmänheten varnas. Har vi superströmmen? Jag förstår det slik att du önskar att jag skulle vara med. Nu är jag här. Jag hör att du blev skutt. Och så lyfte du hjem med halen med en bingle. If you can't take the heat, get out of the kitchen. Det är sånt det hänger samman, är det inte? Alltså, jag drog hjem för jag savnat familjen min. En frihet jag har i motsättning till dig. Tænker du tit på hende? Du er pigen, Mia, som du prøvede at hjælpe. Tænker du på hende? Giv det et stik i dit hjerte.
William sköt mer. Det är på han. Men det var dig där klockade i det, som du plejer. Jag menar, vi är bara två män som prøver att passa vårt jobb. Den eneste forskel är bara att det var du fejlar, där lyckas jag. Hvis du hade lyckats i ditt arbete så hade väl inte varit här. Jag är förretningsmän. Och förretningen kör fantastiskt, oavsett var jag befinner mig i världen. Selv om du lukker mig in. Pengarna de rullar in som de ska. Right? Pengarna rullar in. Vad bra. Kasper och du, ni har känt varandra i åratal. Han har besökt dig mer än 20 gånger här inne. Men nu är han död. Avrättad. Och jag tror att du vet exakt vem det är som gjorde det. Jag tror precis att vi klarar det här själv. Alltså, när folk dör så är det dåligt för förrättningen, Mikkel. Det vet du. Var lite smart nu. Och så hjälper du oss med att finna den som gjorde det. Tror du jag vill min vildaste fantasi eller en fucking panser? Fange ham där drabbt Kasper. Hvis du nu säger till dina vänner att de ska roa sig lite, så lovar jag att vi ska ta den som gjorde det. Men hvis du inte gör det, så ska jag sörja för att var eneste jävel i din gäng flyttar in här samman med dig. Och med den jobben ska jag lova dig att jag kommer till att lyckas. Hold igen, indtil vi ved, at politiet render rundt og laver. Hold igen. De skal nok føres på sporet af noget. Det er sikker på. Vi klarer det selv. Har du styr på panserne? Ja. Tjena. Har ni hunnit snacka ihop nu? Ja, min klient känns inte vid något narkotikabrott, men medger olaga vapeninnehav. Jag har svårt att tro att det räcker för en häktning. Mm. Men om åklagaren kan presentera sannolika skäl för mord, så är det en annan femma. Mord? Ja. Kasper Ahlbeck hittas död under Liljeholmsbron. Och samma dag kommer en av hans danska kompisar upp och skjuter ihjäl Hannes och så när på dig, Rodrigo. Att det rör sig om en hämndaktion för mordet på Kasper kan man räkna ut med arslet. Eller? Jag kan inte räkna med arslet. Som du. Nej, men det du ska räcker gott och väl med bara arslet. Som sagt, det tror jag inte åklagaren kommer att gå med på. Det enda ni har är olaga vapeninnehav. Eller du kanske bara åker på ett halvt vapeninnehav eftersom du inte ens kan hålla en pistol. Vad är det med dig? Vadå? Du håller på att kolla telefonen hela tiden. Vadå, är det polisen? Jag vill inte prata om det. Det är jävla Tinder. Jag har liksom inte fått en match på flera veckor. Men du kan ju inte vara så kräsen. Vi är hemma. Men, lägg av. Okej. Hey. Erika, allt på topp? Alltid. Hittar ni något? Ja, du. De har städat igenom stället så att till och med min morsa hade blivit imponerad. Servrarna måste gås igenom och det kommer ta ett tag. Inga vapen, såklart, inga substanser. Och inget tecken på att Kasper Ahlbeck dödades henne? Inte i nuläget, tyvärr. Men ge hit dem där nu. Ja. Vad gör du då? Jag ökar åldersspannet till att börja med. Du får ju ge folk en chans. Steinar, hur är det med dig? Jo, bra. Ja.
Och familjen? Jo, det. Bra. Nej, det är dritt. Heidi drog till Mosambik av alla städer med barna. Till Mosambik. Va? Ja, biståndsarbete. Så det kan man ju inte säga nej till. Man kan inte vara sur en gång. Yes, nu jävlar. GPS-uppgifterna från danskens hyrbil har kommit in och det visar sig att Kasper Albeck har varit vid Liljeholmen två gånger. Dels i förrgår, den 11:e, men även två dagar innan den 9:e. Så nu gäller det bara att kartlägga vad fan han gjorde den 10:e innan han felparkerade på kajen och fick en hagelsalva i halsen. Tjena, Stina. Hej, Josef. Träffar man någon på riktigt så märker man ju direkt att det här är något för mig, liksom. Herrejävlar. Ja, till att börja med så kan jag berätta att Nikolaj Hartmans bil hittades i Örnsberg i morse. Vi kommer att ha kvar den under bevakning utifall att han skulle dyka upp igen. Och vi har även satt in extra resurser för att hitta honom. Sen är vi lite nyfikna på hur Kasper Ålbäck rörde sig i helgen. Har du någonting där, Jenny? Ja. Han hämtar alltså ut hyrbilen torsdagen den 8 april. Då kör han mellan ett par adresser i innerstan, hotell, restaurang. Så fredag 9 april till Liljeholmen. Sen är han ute på två olika platser i Österhaninge under helgen. För att sen återvända till Liljeholmen natten mellan lördag och söndag. Där han ju blir kvar. Så vad är det som händer på fredagen som gör att han kommer tillbaka på söndagen och blir dödad? Bäst att vi tar reda på det snabbt. Åklagaren har släppt Rodrigo i väntan på rättegång. Men vad fan? Både han och danskarna är nog sugna på konflikt. Hannes Garnell som blev dödad. Han var tydligen bekant med en Nathalie Edblad som vi misstänker sprang från platsen då vid skottlossningen. En patrull har hämtat upp henne utanför hemmet för en timme sen, så att jag hoppas att vi kan få prata med henne. Det var inte de som dödade Ålbäck. Om det hade varit dem så hade de väl flyttat på bilen och inte låtit Kaspers kropp ligga kvar 100 meter från deras egen dörrmatta. Men varför skulle Kasper dra tillbaka dit hvis inte det var för att träffa dem? Alltså, är jag misstänkt för något eller? Nej. Inte för tillfället. Nej. Varför är jag här då? Därför att vi behöver veta sanningen om Kasper Ålbäck. Ja. Ja, vi vet bara att han är död, inte hur. Hans vänner verkar ju tro det. Det här kommer inte att ta slut, Nathalie. Ja, men vi hade ingenting med hans död att göra. Alltså, Hannes höll på med datorer, servrar och typ krypterad kommunikation. Det är inget olagligt. Nej, vad de där servrarna innehåller, det får narkotikaroten ta reda på. Det lägger jag mig inte i. Men vi vet att ni träffade Kasper vid två tillfällen. I fredags och i söndags. Hade ni bestämt möte med honom den där andra gången? Nej. Jag fattar inte ens vad han gjorde där. Det var ju inte oss han skulle träffa. Vet du vad han gjorde på lördagen? Nej, alltså Kasper var ju schysst. Han var inte som den andra idioten. Han var hos oss i fredags och hämtade... Spelar ingen roll. Det där bryr jag mig inte om. Fortsätt. Ja, vi tog en öl i alla fall och snackade. Han sa att han skulle träffa någon, om du fattar vad jag menar. Ja, någon annan affärspartner? Nej, alltså en tjej. Han sa att han ville träffa någon innan han åkte hem. Vi borde titta närmare på vad han gjorde i Österhaninge. Han skulle träffa någon. Något privat lät det som. Nej, men vi åker ut imorgon och så kollar vi av alla ställen han stannade på. Och så måste det hända någonting där ute i Österhaninge.
Jaha, där är du. Vid liv fortfarande. Mot alla odds, ja. Martin, kan du inte komma över på ett glas och fira? Va? Inte ikväll, du. Nej. Nej, men jag har precis ätit. Jag tänkte gå och lägga mig. Vad blev det för någonting? Currygryta. Jaha, stark? Nej, inte särskilt. Du vet, jag gillar ju stark mat, alltså. Jaha. Jag har en flaska här inne, Assburner, va? Assburner? Ja. Alltså, Carolina Reaper. Den starkaste chili som finns i hela världen. Förstår du? Du vet, jag har den på allting, alltså. Du? Jag kommer in med en flaska. Nej, men du, Ja. Hur känns det att komma tillbaka till jobbet då? Jag menar, har du fått några nya perspektiv när vi har skådat döden i brunögat? Ja, som min naprapat uttryckte det, va? Tack. Nej, men jag borde väl varva ner, men jag kan inte stänga av hjärnan bara så där. Vet jag, minns när jag fick nya perspektiv. Och du vet, det var långt in i Amazonas, alltså. Det var hett så in i helvete, vet du. Och vi fick slå oss fram där med sån här djungel, machetes. Och så kom vi fram till, det var en liten by som låg där. Och de ville bjuda oss på någonting att dricka, va. Och du vet, jag bockar ju, tackar. Ja. Så jag tänkte så här att, ja, te, tänkte jag. Men te, det där var fan inget te, vet du. Vad var det då? Ayahuasca. Vad sa du? Ayahuasca. Själarnas lian. Du vet, det är det enda som de har kvar där i djungeln när allting har brakat åt helvete. Va? Du vet, man dricker det, va? Och sen blir det en jävla cirkus i hela kroppen, alltså. Och sen är du på nytt född. Det låter ju ganska obehagligt, faktiskt. Ja. Jo, det... Ja, det är ju inte för alla. Det är det ju inte, alltså. Därför att först så... Ja, så spyr du. Sen får du diarré, va? Sen skiter du ner hela dig själv, va? Så där kan du snacka om Assburner. Men sen ser du, sen åker du på den värsta jävla hallisresa du någonsin har varit med om, alltså. Hur länge pågår det här då? Ja, ett par dagar skulle jag tro. Så du vet, det finns ett före och ett efter den där resan, ser du. Men du kanske skulle pröva på det själv någon gång? Ja, nej, jag tror att jag står över. Jag har haft tillräckligt med surr i huvudet en tid, som du vet. Alltså du? Ja. Ja, du gör ju naturligtvis som du själv vill, Martin. Jag skål på det. Skål. Det är alltså två platser som är intressanta här. Dels är det var bilen står parkerad natten mellan fredagen och lördagen. Men också var den var någonstans lördag kväll innan han åkte ut till Liljeholmen. Det ni ska åka ut och hålla koll på, det är den här lilla mindre vägen här, okej? Okay? Mm. Och du och jag, Josef, vi åker ut till Villa Ro som ligger precis i närheten av där bilen stod natten mellan fredagen och lördagen. Ett ställe där man träffar någon. Ja, precis. Avkoppling och möjlighet till fokuserade möten i naturskön miljö. Välkommen att boka kick-off eller romantisk weekend. Ja, varför inte? Vi kan väl boka in dem. Så, bra. Då åker vi då.
Mamma, vad gör du? Ingenting, älskling. Det är ingen fara, mamma är lite trött bara. Okej. Så här stoppade han alltså? Ja, han stod han i 4 timmar innan han åkte tillbaka till Liljeholmen. Men här är du ingenting? Ja, någonting måste han ha gjort. Han kanske träffade en prostituerad. Varför skulle han åka hela vägen dit för att göra det? Sant. Ja, jag kan kolla närområdet här så kan ni väl kolla vart de här småvägarna leder. Ja. Okej. Okay. Välkomna till Villa Ro. Alex Beijer, Mordrotan, Stockholm. Det här är Josef Eriksson. Hej. Du, vi håller på att kartlägga en viss persons rörelsemönster från förra veckan. Arbetade du då? Nej, då var jag ledig. Men Petrus jobbade. Okej, okay. Är han här? Absolut, jag kan visa. Mm, tack. Här vägen. Tack. Jag vill prata med dig. Hej, Alex Beijer, Mordrotan, Stockholm. Det här är Josef. Du, jag hade en liten fråga bara. Jag undrar om du känner igen den här mannen? Du, vi har så fruktansvärt mycket folk här så att jag kan inte svara på det tyvärr. Han talar förmodligen danska. Jaha. Oh, nej, jag är ledsen. Du, Petrus. Mm? Om vi säger så här, vi vet att han var här förra veckan. Jaha. Jag får kika igen då. Jo, men faktiskt, när ni säger det. Han var nog här, ja. Ensam? Nej, med en kollega. Och hur vet du att det var en kollega då? Va? Eller, ja, nej, det vet jag naturligtvis inte, utan det var väl någonting jag fick få med helt enkelt. Vad gjorde de när de var här? Ja, du. De tog inga behandlingar eller något sånt, men jag såg dem i princip bara till frukost och middag. Vad kan du säga om den här kollegan? Han var blond, men han pratade svenska, gjorde han. Jag kommer ihåg det, för det var han som checkade ut dem. Men... Ja, just det. Det var lite strul där. Så. Vad då för strul? Ja, nej, de skulle egentligen stannat en natt till, men så fick han... Kollegan fick plötsligt för sig att de skulle åka, så att... Ja, han var lite upprörd faktiskt. Jag frågade inte varför eller något sånt. Och mannen på bilden? Nej, honom såg jag inte där alls. Utan det var kollegan som betalade för bådas rum, så att... Och han for iväg i egen bil, så att... Aha. Fan, vad bra. Kan ju du visa oss hans betalningsuppgifter? Ja, absolut. Visst. Följ med.
Du, Aida, jag skulle behöva ta in en kille på förhör. Okej. Vem? En Jakob Davin. Jag fixar. Tack själv. Tack. Jenny Bodén, mordroten igen. Du, hade ni en hundpatrull på ingång, eller? Ja, vad bra. Kan jag hjälpa dig med något? Hej. Stenar Hovland. Jag är från polisen. Hej. Matti Riska. Är det du som bor här? Japp. Skit, ungar! Där. Det verkar vara blod om marken. Jag bara lurte på om du har sett den här mannen. Har du lagt märke till något annorlunda de sista par dagarna? Nej, inte vad jag kan komma på. Det har varit som vanligt. Bor du här ensam? Nej, jag har fru. Kunde jag tagit en prat med henne också? Ja, så hon har varit lite sjuk så att hon försöker sova middag nu. Ja, det går ganska snabbt alltså. Det är bara ett par spörsmål. Ett ögonblick. Hej, du har hittat något här. Teknikerna är på väg. Okej. Okay. Ja, det är ju möjligt att vara här han blir skjuten. Bra, men Jana, jag kommer. Du tänker inte förstöra mig. Det går bra. Så. Tack. Hej. Jättebra. Tack. Vad har du hittat? Plast. Likadant som den vid Liljeholmen. Tekniska är på väg. Wow. Och ni hörde om kollegan på Villa Rå. Ja. Mm. Men ni kan väl åka och ansluta till Alex. Hon är på väg tillbaka till stan. Så inväntar jag tekniska. Ja. Oskar, nyckeln. Vet du varför norrmän inte kan köra bil? Nej. Nej, exakt. Du är alltså egenföretagare inom PR?
Och ditt namn stämde, Jakob Davin. Bra. Du, natten mellan fredagen och lördagen förra veckan, var var du då någonstans? Ut och festade kanske? Vi hittade kokain på dig. Är det business or pleasure? Eget bruk. Härligt. Vi vet var du var någonstans. Du var på Villa Ro, ett spahotell ute i Österhaninge. Vem var du där med? Nej, okej. Okay. Jag har svaret på den frågan också. Han hette Kasper Ålbäck. Ni två lämnade hotellrummet tillsammans tidigt på lördagskvällen. Och sen efter någon timme så packade du ihop och sen så checkade du ut själv. Ytterligare några timmar senare så flyter din kompis upp död under Liljeholmsbron. Så du kanske förstår varför vi är lite nyfikna på vad du gjorde den kvällen. Är Kasper död? Vad fan sitter du och säger att Kasper är död? Men svara då! Va? Är han död? Svara då! Svara då! Är du okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Är du lugn då? Är du lugn? Ja. Herregud, han verkar komma. Han sa att sådär skulle kunna hända. Det var därför vi inte kunde vara tillsammans. Så jag har liksom varit förberedd. Så han och du var ett par? Jag ville det. Jag sa det till honom. Han vågade inte. När såg du Kasper senast? En lördagskväll. På den där Villa Ro. Det var hans idé. Vi låg långt från allt så ingen fick veta. I hans kriminella värld så existerar inte sådana som vi. Vad var det som hände där på hotellet? Varför åkte du därifrån själv? Jag tog lite luft. När jag kom tillbaka så hade han dragit. Bara stuckit liksom. Han svarade inte i telefon och han kom inte tillbaka. Jag trodde han hade lämnat mig. Vi hade bråkat. Vi gjorde det. Ofta. Men han kom alltid tillbaka. Så är han ganska god. Men är det många som är? Ja, jag håller med dig. Igen är tillbaks. På väg. Teknisk finns jämre hela området. Håll honom för innehav. Och se till att få göra husrannsakan i hans boende. Så du tror han har gjort det? Nej. Men om båda de här gängen får veta att vi har en misstänkt gärningsman så kanske de håller sig i skinnet ett tag. Smart. Du, jag måste gå. Jag ska träffa Inger. Hilsa. Ja, visst. Jag gick på den här. Det var en gayklubb där. Ska du gå fika eller? Ja, visst.
blodsockerfall. Finns lite tårta kvar där. Ja, är den fräsch? Ja. Ja. Husrannsakan hos Jakob Dovin. Vi hittar lite mer kola, inga mängder. Ingen kappsäck med pengar och ingen hagelbrakare. Blir det någon dejt eller? Ja, kanske. Får se. Vad jobbar de med? Hind. Ja, kläder. Mode. Ja, men det passar ju dig. Ja. Lycka till. Tack. Hej. Hej, hej. Behöver du hjälp? Nej, eller jag. Ja. Det, jag ska på dejt. Så vilken är bäst? Ja, du får lite vilket intryck du vill. Ja, hon skrev att hon jobbar med mode och gillar det här märket, så kanske man vill imponera. Och den här är lite festligare. Mm. Oscar? Hind? Hej! Hej, ja, så du jobbar här alltså? Ja. Ja. Det är lugnt, jag kan ta över. Vad sjukt. Ja, verkligen. Så vilken gillar du? Jag tänker mig kanske några andra färger. Vad tror du? Vad har du för storlek? Är det en medium eller? Ja, medium large kanske. Jag har ingen riktig koll. Nähä. Du skrev att du gillar mode, va? Och du har inte koll på dina storlekar? Ja. Jag kanske inte gillar det jättemycket. Okej. Okay. Varför skrev du att du gillar mode då? Jag vet inte. Ibland skriver man ju bara liksom. Är du ens polis? Jo, men det är jag, absolut. Hej älskling. Hej. Hur är det? Jo, det är bra. Var har du Willem då? Tjena morfar. Hej. Är du redo för lite thai-mat? Så redo man kan bli. Bara det inte är någon Carolina Reaper i den. Ah, nej, men det skulle inte oroa dig för. Men skulle inte du ha med en kompis? Jo, en kursare. Hon kom alldeles strax. Hon skulle bara parkera bilen. Kurs? Alltså från polishögskolan? Ja, precis. Ah. Wilhelm Beck, blivande polis. Det är knappt man känner igen dig. Men, jag är väl samma person som alltid. Ja, men jag är stolt i alla fall. Du är inte lika förtjust. För att jag ska bli polis? Mm. Det är inte min sak. Men jag har ju sett hur det har varit för dig. Inte så kul. Ja, men... ja, det är Rebecka. Tja. Martin Beck. Ja. Är det din morfar? Ja. Är det du som är Rebecka? Mm. Men kom in. Man får inte sagt någonting. Va? Alltså jag var helt besatt av true crime. Jag följde liksom varenda utredning i tidningarna. Och ditt namn, det var ju typ... Alltså det var ju typ överallt. Du är min idol typ. Är du utredare du vill bli? Ja, det är klart. Men jag vet ju att det är en lång väg. Det är lika bra jag vänder mig, va? Men drömmen skulle vara... Ni är väldigt trevlig. Kommer du att jobba hos er någon dag? Är det något, eller? Mm. Mellan oss? Nej, men verkligen inte. Vi är bara kompisar. Ja. Är det något på riktigt?
Just det. För 4 år sedan så var det en tjallare som kontaktade danska polisen. Vilket resulterade i att det var flera i ledningsskiktet som åkte in i fängelse. Så att sedan dess är de försvagade och behöver mera svängrum, vilket gör dem farligare. Svar från tekniska angående plastbiten från skogen i Haninge. Den är från samma plast som vi hittade vid Liljeholmsbron. Och med små mängder blod som matchar Kasper Ålbecks DNA. Nej, det var så fan. Då kan han ha blivit skjuten där ute i skogen i Haninge. Gärningspersonen använder plasten för att transportera kroppen i. Och kör den därifrån till Liljeholmsbron i Kaspers egen bil. En silage? Alltså en silage, alltså du vet såna kjempemarshmallows som finns på fälten om sommaren till kufoder, hästefoder. Du, check upp en Matti Riska. Han har en gård där ute, hästgård. Ja. Så här har vi Matti Riska, 51 år, har jaktlicens och det kan vara ett hagelgevär. Men ingen koppling till danska kriminella gäng. Inte vad vi vet. Frågan är vad han hade för anledning att skjuta honom. Riska har suttit i fängelse. 2002 dömdes han för dråp, en misshandel som spårar ur. Och det här killen som dog var homosexuell och man tror att det var det som var motivet. Hatbrott. Vi åker ut och pratar med honom. Tack. Bra. Jag kollar lite runt, ja. Tack snälla. Så du var här hela förra veckan? Ja. Ensam? Nej, Lolo var här också. Hon jobbar hemifrån så. Och grabben. Lolo, är det din fru? Ja. Är hon här nu? Ja, men hon är lite krasslig så. Men hon kanske ändå kan komma hit så vi får prata med er bägge två. Ja, ja. Jag hämtar henne då. Tack. Lolo. Men några frågor då? Henning, ska du leka i köket en stund? Hej. Hej. Jo, vi håller på att utreda ett mord på en man som har varit här i närheten. Är det någon du känner igen? Nej, ingen. Alltså att... Villa Ro, är det något ni känner till? Ja, ett hotell, kursgård borta vid kyrkan. Precis. Han bodde där några nätter förra veckan. Tillsammans med sin pojkvän. Okej. Vänta, vänta. Lyssna nu här. Jag har gjort jävligt dumma grejer.
Men det där var 20 år sedan och jag har tagit mitt straff. Jag är inte samma människa längre. Jag fann ett vapenskap i garagen. Det var öppet och tomt. Ja, jag jagade förut, men jag har inga vapen nu. Har du papper på var du blir av? Ja, det har jag. Det stod Piteå här förra veckan, 8-11 april. Vad var det? Ja, vi skulle ha besökt mina föräldrar. Då, så. Men det blev inställt. Syn. Det kunde varit ett gott alibi. Jag fick den här farmor i Piteå. Det är en transformer. Vad fin. Och vilken snäll farmor du har. Är den ny? Ja. Mm. När fick du denna farmor då? Går du upp på ditt rum och leker nu, Henning? Ett ögonblick bara. Henning? När fick du denna farmor? Vänta! Jag fick den när vi var där. Kan du få ta upp Henning? Absolut. Jenny? Jag gjorde det. Det var jag som dödade honom. Ja, det er mig. Jeg har en ny adresse til jer. Hey guys, where's Hiram, Zeke, and Louie? It's that new cat in the barn, Freeman. He's a killer. Har du någon som vi kan ringa som skulle kunna komma hit? Ingen familj? Någon kompis, Mattis mamma och pappa. Vet du var Mattis hagelgevär är någonstans? Nej. Hur är det? Visste du om det här? Va? Han är inte som ni tror. Han är världens finaste.
Nu har du sagt att ha Matti. Då kan du lika gärna bara fortälla mig resten. För din egen skull. Bara fortäll mig vad som skedde. Matti. Bara släpp ut. Jag lyssnar. Ser ingenting. Tekniska får gå igenom gården. Om vi hittar pengarna eller vapnet så har vi tillräckligt för en häktning. Och vill inte han prata så kanske hans fru gör det. Borde ta kontakt med din polare Mikkel på Hall också. Ja, om han får höra att vi har den här killen så kanske vi slipper flera skjutningar. Vad är det där? Danska polisens bildarkiv på Mjölnerligan. Kom, du går tillbaka. Kom igen, vi är lite tillbaka. Hund. Vem är det? Sara Lindberg, en svenska som var ihop med Nikolaj. För 4 år sedan hoppade hon av och vittnade mot hela gänget. De har en son ihop. Det var väl att hon... Åh, helvete! Ja, det där är nog vår tekniska team som... Vilka är det där? Är det några du känner? Ja. Ja. Och det är ni säkra på? Okej, tack. Lolo? Ja? Heter du egentligen Sara Lindberg? Och du har vittnat mot din exmans gäng i Danmark? Han står där ute. Det giver mig lige 5 minutter, jeg vil gerne tage min. Nikolaj. 5 minutter. Fuck det os alle sammen. Og Kasper, der er ikke nogen ret til det her. Det er Sara. For helvede. Det er Sara. Mm. 5 minutter. Hämta Henning. Det är Alex. Ni måste skynda er tillbaka hit nu. Nikolaj Hartman står här utanför. Han är på väg in. Upp, fort. Skynda er. Det var inte Matti. Det enda han gjorde var att hjälpa mig att gömma vapnet och pengarna. Han var med Henning i Piteå när det hände. Jag...
Jag hade fått en present av honom. En spahelg. Jag vet inte vad Jasper gjorde där. Jag kom dit. Att Nikolaj hade pratat om den där datakillarna Kio, så jag tog reda på var de fanns på. Där. Så här, kom nu fram så vi kan tala sammen. Jag vill bara gärna tala med dem. Henning, er du her? Det er far. Jeg savner dig. Så er jeg den eneste, der er. Nu kom nu frem og snak, inden de andre de kommer. Ligg still. Ja, var det där han skulle, Kasper? Ja. Och hvis politi inte var kommet, ville jag också ha skjutt sig. Ja! Är du okej? Ni klarade av det där, trots att jag inte var med. Och kollegorna i Haninge fick tag på de flyende danskarna och påbörjat förflyttningen till Kronobergshäktet. Ja,
Man kanske skulle gått på den där dejten ändå. Så hon är ju jävligt snygg alltså, men... Känns inte helt hundra. Nej. Är det hundra så känner man det. Eller hur? Ja, det gör vi. Vad händer nu då, Steinar? Vad tänker du på? Ja, när reser du tillbaka till Oslo? Nej, det är ikväll. För att vara helt ärlig, med ungen i Mosambik så är det liksom jag drar hem till. Men jag får inte bruk för en skägget nordbagge där. Någon som har John McClane här på platsen min. Ja, alltså kompetenta poliser kan vi inte ha för många av. Ja, då ska jag ingenstädare. Jag trodde väl kanske att du skulle börja ta det lite lugnare efter operationen. Att jag skulle se lite mer av dig, kanske? Jo, men älskling, du vet hur det är. Om jag inte får jobba så blir jag... Jag vet. Så därför tänkte jag tvärtom. Att om du vägrar att jobba mindre så får jag väl pusha dig och jobba lite mer. Vad menar du? Vad är det här för någonting? Ett kontrakt. På en kolonilott. Va? Nämligen precis den här. Nej. Till oss. Som ett projekt. Eftersom du ska vara med i många, många år till. Älskling. Mm. Det är rätt rejält med jobb också. Ser ut som. Ja, det kan man väl lugnt påstå. Ska vi gå in? Ja, visst. Beck is back at 9 next Saturday on BBC 4, or watch it now on BBC iPlayer, where you can also see the BAFTA-nominated prison drama Time, starring Sean Bean and Stephen Graham.